Jo, jag minns såklart liksom att det liksom skickades runt något instrument. Jag var ju så liten. Så här. Och att jag då spelade och fick en fin ton och att jag bestämde mig så där. Och sa till läraren att det här, jag ska spela horn. Och då kommer jag ihåg att läraren Johnny Hedlund, som var saxofon- och klarinettlärare. När jag kom ut från rummet och så la han en hand mitt huvud och sa bara, hon ska spela horn. Stig Johan och Mellie. Enda låten vi spelar alltid. Hon ska spela horn. Sunne Wind Orchestra and The Voices, låtlista Budapest. Jag var så glad också att jag just hade valt det. Jag växte upp på en gård utanför Rottneros som ligger utanför Sunne. En liten by som heter Årås ligger en gård som heter Staljar. Där växte jag upp. Vad kan det vara? Kan det bo 30 där? Alla är väl kanske inte där samtidigt året runt. men ja, där kring knappt. Man förstod väl när man kom till Stockholm att det var lite unikt så där. Och kanske redan när man kom till Karlstad också, att många hade gått i musikklass redan i tidig ålder och så där. Det hade ju inte jag gjort. Jag hade ju inget sånt med mig direkt. Utan jag ville bara spela horn. Och var ju inte direkt så kunnig heller när jag kom till Stockholm. Jag hade första gemensamma lektionen man hade i hornklassen. Och jag hörde Mozarts fjärde hornkonsert. Och det var första gången jag hörde den. Jag tänkte, fin, bra musik. Som inte hade. Men det är lite konstigt att jag hade så otroligt tydlig bild av hur jag ville låta. Jag lyssnade såklart på skivor och sådär. Men det fick man ju också så här. Det fanns ju inte så många liksom skivaffärer i Sunne som sålde skivor på med andra hornister. Exakt då. Att det var du som sa hon ska spela horn och så blev det. Så är det. Ja. Jaha. Jag var 7 år, det minns jag. Ja, det stod horn i hennes aura. Mm. Ja. Ja. Ja, eller hornist. Ja. Ja. Jag bestämde mig då. Ja. Mm. Envis. Ja. Ja, det måste man vara om man ska vara hornist. Ja. Ja. Har ni kvar hornet, det lilla? Ja. Frågan är vart det är. Men mina föräldrar var så... Det var så otroligt självklart att man skulle få hålla på. Och att man skulle få testa. Det var liksom inte... Ja, och det förstod jag nog inte heller förrän jag blev lite äldre, att det kanske var ganska unikt ändå. För det är ju inte så lätt att få jobb. Det är ju jättesvårt att vinna en provspelning. Det är ju inte något man bara gör. Men det var självklart att man skulle få göra det man ville göra. Men så jag var inte så bra på så mycket annat, liksom. Och kanske undermedvetet så struntade jag i det också, för jag behövde bara vara bra på horn, för det var bara det jag skulle göra. Liksom.